Ja, tjena. Välkommen till Tullens garage. Får se vad vi ska hitta på idag då. Jag ska då starta bilen så att den får bli lite varm. Och sen ska jag nog ta den här dieselkanonen med mig och åka in till farsan och starta den i garaget. Och sen ska jag montera de här hydraulkopplingarna till på snöbladet. För det börjar komma ner lite snö nu. Och det är ju bra. Kul. Men jag hade väl några grejer här som jag har släpat hem. Ja, visst. Köpte några sådana här igår. Och extra pris. Så men där ska jag sortera lite grejer i också. I helgen här kanske. Ja, jag har plockat in dem här, ja. Så det ser de här ut. Det är såna här sortimentlådor. Fullt i plastbackar i då. Så man kan flytta och sen finns det olika storlekar på plastbackar att köpa också. Jag har ju några såna här lådor förut här, fast det är en annan sort då, men ja. Det är lite sortiment. Så det tänkte jag att jag skulle försöka plocka ner det här. Jag har ju glödlampor och det är popnitar och det är spännband och eller buntband och skruv och bult och det är allt möjligt. Allt möjligt plock. Så jag kör ner det i någon sån där lådor då. Då blir det bra. Men nu ska jag ha den här dieselkanonen med mig. Vad säger den? Så där ser den där ut. Ja, men då stänger jag igen här och hämtar farsan. Ja, nu har vi ju den här brännaren igång här så att det blir lite dåligt ljud här. Så vi kör väl en timelapse på det här. Nej, de här kopplingarna vi ska byta då. Kopplar in det här. Så vi kör på det. Thank you.
Ja, det vart lite tokigt här. Det var ju fel kopplingar här. Eller jag tittar ju på den här sidan, ja. Här är det ju halvtum. Så då köpte vi 4,5-tums sådana här honeråd då. Men sen när jag kom dit på den där sidan där, där var det inte alls halvtum. Där var det någon annan storlek. Jag vet inte vad det blir efter halvtum då. För det som satt på slangen förut, det var ju typ 3/4 eller sånt där. 380, nej. Den här var ju, så här stor var den ju inte. Så då var det lite sull här nu då. Men ja, vi tar en vända till Falun. Ja, vart en sväng till autodelar igen här då. Hitt på lite kopplingar. För men de hade lite såna här borta. Hydraulkopplingar, här fanns det. Brickor ska vi ha. Och sen ska vi ha såna där halvtum. Ja, men då får jag igång. Får jag ihop det. Plocka på lite grejer, ja. Syns vi hemma igen. Hej. Ja, vi höll ju på här då, men det vart väl inget bra riktigt här, för den här växlarventilen här inne, ja, nu ser man inte ändå. Men här har jag kontaktstycket i den i alla fall. Vi trodde ju att de här två funktionerna här då, att det skulle gå på två olika spakar inne här. Nej. Inne här på den här sidan är det två spakar. Så det var perfekt att köra högra klaffen på den här och vänstra på den här klaffsidan. Men så var det inte, utan det är fram där var det den högra spaken. Och sen satt växlarventil inne här. Men den verkar inte fungera alls den. Så jag ska ta, jag tog isär den där hirschkontakten. Jag ska göra igen den här och sen om den ens fungerar alls. Jag tror inte. Men ja. Annars finns det två uttag till inne här på ventilpaketet också. Och det är nog den andra spaken där. Så vi får se hur vi gör då. Men vi vinglar ju med den där i alla fall lite fram och tillbaks. Farsan höll på att montera en dörrlista, men den spände lite väl mycket i den där. Ja, så vi skulle vilja hitta på någonting där då. Oj.
tjena, nu är jag hemma här en sväng igen. Eller en sväng, jag har... Det har varit kväll, vi kom aldrig någonstans. Med det där andra. Men jag tog med mig den här kontakten i alla fall. Jag ska titta om det var någon... Var någon kontakt i den där jäkeln? Jag har ju ett batteri jag kan leka lite med här. Såklart att jag satte en kabel på den där. Den var ju ganska full i skräp. Eller så rost och skit när det är här. Dioden verkar ju inte funka i alla fall. Men jag skulle kunna mäta nå. Men det var inte så noga heller om dioden fungerade inte, för att jag förstår ju här att det är jag höll ju på och det är första gången jag har ju sett sådana kontakter förut, men jag har aldrig meckat med någon, men jag trodde att det var det här stora som var minus från batteriet och sen var det plus på en av de här. Så jag höll på att göra en om dem. Och sen tog vi bort den och provade utan också, så att minus på den där och på solenoiden, eller på spolen om man säger. Men det är ju 1 och 2 här nu. Och det här är gjord kanske om det är 24 volt då, eller om det finns ju även den kan ju vara 230 volt då. Och då är det väl gjord där antagligen. Den där breda. Men här på den här då 12 volt så är det väl bara mellan 1 och 2 som det ska vara plus och minus. Så det är ju bra att veta i fortsatt felsökningssyfte om man säger så. Hemma på maskin sen, på spolen. Men den där spolen kan jag ha stått stilla i 10 år. Så. Ja,
Ja, men då vet jag i alla fall det då. Då kan vi fortsätta hemma på den där. Ja, så där ser det ut nu då. Men nu har vi fått båda klaffarna, eller vad man säger, vingarna att röra på sig i alla fall. Höll på att strula ett tag här med den här växelventilen här. Och den satt ju helt stumt där. Det hände ingenting när man skickade på spänning där. Så vi var på väg undan med den där, men så kom vi på att det fanns ju faktiskt två uttag in i där som inte brukas till någonting. Och vi har en spak inne där, fjärde sektionen där på ventilpaketet. Så vi fick ihop lite kopplingar och grejer där, så att jag satt, tog löst de här. De här sitter bara som pluggar nu. Men ja, fick ihop i alla fall. Så nu funkar det på de där två spakar inne där då, som kör höger och vänster. Det får väl vara så länge. Man hade ju kunnat köpt en sån här 8-2-ventil, eller vad heter det? Eller en snöplogsventil då, som man kan ställa det som ett diagonalblad också. Men ja, det lilla vi ska köra med det här, så duger det som det är nu då. Så ja, vi får väl ut och prova det sen då när det kommer lite snö. Så jag avslutar härifrån. Så prenumerera på kanalen såklart. Och tryck på gilla. Och ni kan dela med någon om ni tycker det var intressant. Och skriv en kommentar. Jag vet inte hur mycket det vart filmat egentligen här då. Men jag håller på att krångla med det där hydrauliken här då. Mycket slangar är det här. Men det är väl så på en sån här maskin. Ja, vi kör på det. Hej på er.